Svenska Amnesty befinner sig på Norrmalmstorg i Stockholm för att uppmärksamma det som sker i Syrien just nu. Och det är otroligt viktigt att omvärlden uppmärksammas på det blodbad som faktiskt pågår i Syrien. Och Svenska Amnesty, vi har rapporterat under många år, många decennier, men framförallt också under det här året som upproren har pågått. Och det är alltså årsdagen idag, den 15 mars 2012. Vi samlas här för att vi ser med största oro och allvar på situationen i Syrien. Amnesty menar att i en rapport från igår att det som sker i Syrien är att betecknas som ett brott mot mänskligheten och därför bör hänföras till den internationella brottmålsdomstolen. En åsikt som delas av den tremannakommission från FNs MR-råd som nyligen kom ut med en rapport. Syrierna har betalat ett ofattbart högt pris för sina frihetssträvanden. I början av mars 2012 så hade Amnesty långt över 6500 namn på personer som dödats i Syrien sedan upproret startade. Och FN talade nyligen om över 10 000 dödade. Vi skäms över det internationella samfundets oförmåga att stoppa blodbaden i Syrien. Och att stater som Ryssland och Kina sätter sina egenintressen före det syriska folkets liv och rättigheter. Vi kräver att världens regeringar tar sitt ansvar och ser till att ställa de ansvariga inför rätta. Vi kräver att världens regeringar inför ett omfattande internationellt vapenembargo så att stater slutar att förse Syrien med vapen. Regeringarna måste också agera vad gäller den humanitära krisen och se till att humanitär hjälp kommer fram. Men vi kräver också att Syriens diktator avgår och att han ställs inför rätta inför den internationella brottmålsdomstolen i Haag. Där hör han hemma. FNs generalsekreterare anklagar den syriska regimen för brott mot mänskligheten. Det är dags att ställa makthavarna i Syrien med presidenten Bashar al-Assad i spetsen inför en internationell brottsdomstol. Länge lever den syriska revolutionen. Asad al-Thawra Syria, British Oresha Syria. Det finns inga specifika siffror om hur många barn som mördats, har mördats eller blev flyktingar i landet och eller grannländerna. I sin rädsla för varandra tvekade varken USA eller Sovjet att stötta diktatorer för att utöka sitt eget skyddsområde. Men kalla kriget tog slut för 20 år sedan och ändå finns det diktaturer kvar. Det är dags att få bort dem nu så att alla människor äntligen kan få sin frihet. I och med kalla krigets slut har mänskligheten en unik chans att sätta press på diktaturerna. Och Syrien är en diktatur. Stoppa mordet på oskyldiga barn. Stoppa mordet på kvinnor, äldre, oskyldiga civila i Syrien. Jag skulle vilja tacka Amnesty International för att ni har försökt ena både oppositionen och oss alla för att visa solidaritet. För att det som syriska folket behöver idag, det är vårt stöd i Sverige och i världen. Och det stöden är väldigt, väldigt viktig. Vänner, är mörkast före gryningen. Men snart är det vårdagjämning och dagen blir längre än natten. Och snart faller tyrannen Bashar al-Assad. Huria Asadi. Vänner, vi kommer att fortsätta arbeta för frihet, demokrati och mänskliga rättigheter i Syrien. Det är inget val vi har. Det är allas vår skyldighet. If you follow me to a perfect place for us to spend the day.